arbetar med att hjälpa företag och organisationer runt om i Sverige att digitalisera deras inkommande leverantörsstrukturer. En vardag såg ut att vi fick liksom hantera det här manuellt i en körjournal, manuell körjournal som vi hade i bilarna. Ganska enkelt på ett sitt sätt, men ibland glömde man liksom att notera att vi fick göra det här i efterhand, så det var ganska tidsödande. Idag ser det ju som så, i och med att jag använder ABAX så behöver jag inte sköta det liksom manuellt, utan det går ju elektroniskt. Jag lägger ju ingen tid på det under veckorna, utan jag gör egentligen bara en sammanställning en gång i månaden på mina resor. Sammanställningen tar inte mer än max 1 till 2 minuter. Det var väl egentligen så här att man vill ju också hantera det här på ett rätt sätt för sina företagsbilar, så att man liksom känner sig trygg i det man registrerar informationen om sina bilaktiviteter, hur mycket man kör. Se till att man har ett underlag som man, om Skatteverket gör en revision, att man kan ha någonting att lämna fram. Jag kan säga att till största delen är det bara för körjournalen. Jag ser liksom andra möjligheter i och med att man kan få det här digitalt in till vår ekonomibyrå. Så de får underlätta deras arbete när de ska liksom redovisa det, våra körningar. Samt att vi tittar på andra tilläggstjänster som finns. Att man kan få det kopplat till sitt kontokort eller sin parkeringshantering via Easycar. Vi är nöjda, mycket nöjda med oss. Bra service, bra support och har för våran del fungerat utan några komplikationer.